Nummer 5, beräkna 2 upphöjt till 3. Ska vi titta på A där. 2 upphöjt till 3 adderar med 1 upphöjt till 2. Så har vi 2 upphöjt till 3 är 8. Alltså 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2. Adderar med 1 upphöjt till 2 är 1. Så blir det 9. Ska vi titta på B. 3 upphöjt till 2. Adderar med 3 upphöjt till 2. Jag multiplicerar med, förlåt, det är multiplikation där. Så har vi 9 multiplicerar med 9. Då blir det 81. Har vi C. 2 multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Så har vi 2 multiplicerar med exponenten först, så blir det 25. Kom ihåg att ni måste följa prioriteringsregeln. Exponenterna först, och sen parentes, och sen multiplikation och division. Så det är därför vi gör den här. Det blir katastrof om ni skriver på det här sättet. Till exempel 2 multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Sen gör ni så här, 10 upphöjt till 2. Så ser ni att ni fick 100. Det här är helt fel. Okej? Det här också, till exempel den. Ni har skrivit 9 upphöjt till 4. Nu blir det 81 multiplicerar med 81 blir det. Alltså 81 multiplicerar med 81. Det blir jättestort. Det här är också fel. Kom ihåg det.